Hallå Jenny och välkomna tillbaka till avsnitt nummer 2 utav säsong 10 av Västra Frölunda IF. Vi ska bara hoppa rätt in i videon. Vi kommer köra 10 matcher i dagens avsnitt, så bara stay tuned. Jag kommer inte visa alla, men ni fattar. Det kommer vara samma som förra videon, så vi hoppar rätt in i det och så rullar vi det där jävla introt bara, så kommer vi igång. Västra Frölunda IF, laget ifrån en stadsdel i Göteborg med knappt 13 000 invånare. Resan mot SM-guld börjar här. Nu njuter vi tillsammans med Zlatan Ibrahimovic första mål i Allsvenskan mot just Västra Frölunda. Malmös 18-åring Zlatan Ibrahimovic har varit på planen i 2 minuter när han gör 1-1, hans första allsvenska mål. Så där hörni, som ni vet så lämnade jag er senast på Hammarby-matchen och vi är fortsatt svenska cupmästare med Europaspel. Alltså, wow! Wow, alltså jag har knappt hunnit ta in det. Jag tror att det var typ 5 dagar sedan jag släppte videon, så jag har knappt kunnat ta in det. Vi är svenska cupmästare och därmed klara för Europaspel, vilket är helt jävla otroligt. Vi har inte spelat någonting sen sist. Det var, tänkte jag, var upplägget på den här säsongen, utan vi kör alla matcher on cam, eller alla matcher i videos rättare sagt, inte on cam, för att då kommer videosarna bli 4 timmar långa. Men vi har spelat 10 allsvenska matcher just nu, ligger på en 11:e plats, vilket är ändå så där. Jag vill komma högre upp den här säsongen, men vi har vunnit svenska cupen, så att jag kan, oavsett hur den här säsongen slutar, så länge vi är kvar i allsvenskan, så är jag nöjd. Vi har 10 matcher i dagens avsnitt. Det betyder att vi kommer börja med IK Brage. Sen tycker jag vi kör någon match här i mitten mot Kalmar, Malmö, IFK Norrköping, och så kör vi Hammarby i slutet. För att avsluta dagens video. Ska vi se, ja, det är egentligen inte supermycket att prata om egentligen, i och med att ni var med senast vi sågs och senast jag spelade på den här saven. Nu var det ett tag sedan jag spelade. Faktiskt, jag har inte riktigt koll på hur allting ser ut, men det ser ändå relativt bra ut. Vi har inga skador för då ranking och ställe, men han spelar vi inte med ändå. Så vi ska faktiskt bara ta och simulera oss fram till matchen mot Brage. Sen har vi ju faktiskt ett ganska fint sommarfönster i dagens video, så det kanske blir någon god värmning idag. Vem vet? Så där hörni, det är match mot Brage och efter drygt 120 minuter i bena sen matchen mot Hammarby, så har vi ett gäng trötta grabbar. Så vi kommer få göra lite få ändringar. Jag vill inte göra allt för mycket, för Brage, det är en match vi måste vinna. Så jag vill inte sätta in hela bacon bara för att gubbarna är trötta. Men jag tänker ta ut Niklas Bergmark och så får Nuevo spela mittback. Trots att det inte är hans favoritposition. Adam Barry är ändå rätt pigg, så han ska givetvis starta om han är pigg. Island är relativt trött. Ska vi sätta in Husse på höger ytten kanske, eller höger mitten. Våra anfallare hyfsat trötta. Jag vill ha Zach Greenwood på plan. Ska jag göra det? Jag kommer sätta in... Nej, jag låter dem spela. De är inte så jäkla trötta, så de får faktiskt kämpa. Och Oliver Vrele, han hatar att spela högerback, vet jag, om han kan det. Frågan är om vi ska ta in han istället. Nej, vet du vad? Jag låter det vara så här. Pandor, Wennergren, Motolesen, Nuevo, Zetterström där bak. Kanel, Jerry Milovanovic, Adam Barry i mittfältet och Adam Abbo. Ken Abbo heter han förstås. Och Zach Greenwood ska få spela mot IK Brage. Det är gubbar som är trötta, men de har en hemmamatch i sig mot IK Brage. De får säkert lite tryck utav hemmapubliken förhoppningsvis. Sådär. Jag tror ljudet har varit lite halvknackigt fram tills nu. Jag försökte sätta på de här filtrarna igen. Så jag ber om ursäkt om det har varit lite dåligt, men jag hoppas att det ska vara bättre nu faktiskt. Vi har en höjdpunkt direkt. Det är dock IK Brage med bollen. Vi spelar rätt, ja, nyckelhöjdpunkter. Wennergren bryter den. Pandor, kan vi hitta på någonting nu då? Kan vi inte sätta en markering på den här matchen direkt? Uff, en dålig passning av Pandor som... den går stolpe ut. Vi håller på att göra bort oss direkt. Och Motolesa har ett gult kort. Det vet jag inte vad jag tycker om riktigt. Jerry med bollen dock. Zach Greenwood, han är inte riktigt lång där i mitten. IK Brage på en 15:e plats i Allsvenskan. De ska vi bara vinna mot, speciellt på hemmaplan. Milovanovic, Nils Zetterström, kom igen nu då. Nu är vi. Kan vi ta på någonting? En långboll till Kanel. Kanel, kan han hitta in till någon? Han hittar snett in och tillbaka till Jerry, våran Medzalla.
Wennergrund, Milovanovic blir bruten här. Antonio Jesus bryter här. Och Burstov, han tycker jag är rätt lik Ryan Brewster. Jag tror han heter han anfallaren som spelat i Liverpool och i Southampton. Han påminner om honom i alla fall. Kolla. Gör han inte det? Är inte det exakt Ryan Brewster? Eller vad heter han så? Vi kollar sen. En hörna till oss. Kanail ska whippa in den. Vem var på bortre? Ingen. Jere, långskott av Adam Barry. Långskott av Jere. Och han försöker på en sån sneak. En liten placering i första stolpen. Det känns som att vi måste sätta en prägel på den här matchen. Vi måste komma in i lite mer. Vi spelar inte bättre än Brage. Utan det är faktiskt Brage som gör det bättre jobbet just nu. Nils sätter den till Zach Greenwood. Här är han så bra. Det är bra med bollen. Han lät mittbackarna fånga upp han. Nej, det är inte bra. Men vi har återigen en höjdpunkt. Milovanovic. Nils sätter sig in med den till Canabo som nickar över. Det är precis som inverterad ytterback säger. Att vi nickar, men vi nickar aldrig på mål. Det är så störande. Här kommer istället Brage. Cykelspark. Dröm. Vi är trötta. Jag kommer göra ett byte i halvtid. Och så kommer jag ta ut Motolese som är helt slut. Sätta in Niklas Bergmark. Dels att Motolese även har ett gult kort. Det vill jag inte. Oliver Vrela kan sätta in som en Metzalla. Istället för Jiré som även han är trött. Vad ska vi göra mer? Ska vi sätta in... Hur har våra anfallare spelat? Zach Greenwood har varit lite sämre än Ken Abbo. Så jag kommer sätta in Didik Ahmad istället för Zach Greenwood. Så gör jag 3 byten i pausen för att få in lite pigga ben. Försöka få någon ändring på matchbilden. Det är en höjdpunkt direkt. Kan det vara ett tactical mastermind och göra 3 byten i halvtid? Nej, den går för långt. Frodig med bollen. Kan vi bryta den mot Rodi? Kan vi inte. Helenius. Nu kommer Brage istället med Knäbo och de gör en misslyckad passning. Kan han hitta på något egen? Åh, herregud, han skjuter över och den går ut i inspark. Ska vi sätta kontrollera mentalitet lite här nu? Vi måste visa att vi är det bättre laget. Bygga spel bakifrån. Höja tempot lite grann. Först ska vi ta emot en frispark av Brage. Nu då? Kan vi inte kontra nu då? Knäbo. Vrele. Hitta Didik Ahmad som bara springer offside. Det är bra att han håller i bollen där. Knäbo ut till Adam Barry. Kan vi inte in till någon då? Milovanovic prövar på långt. Vad viktigt mål. Så oerhört viktigt mål. Milovanovic prövar från utsidan av straffområdet. Och det ger utdelning. Jag kommer ändå fortsätta med de här taktiska förändringarna. Vi har en hörna. Kamel, Didik Ahmad, inte riktigt högst där. Nu är vi och blir av med bollen. Dåligt läge. Vi kan Brage kontra här, men vi hinner samla ihop oss ganska bra ändå. Och där bryter vi den faktiskt. Oliver Vrele. Men snyk i boll där och Brodig med en riktig tv-räddning. Kom igen, nu ska vi sätta bort. Didik Ahmad. Han har hittat på någonting. Hitta in till någon. Adam Barry ska vinna nickduellen. Det gör han, men den går ut inspark för IK Brage. Inte hänt någonting på ett tag nu. Jag tänker ta ut Adam Barry och sätta in Pontus Olsson på den kanten. Därför jag vill att han ska få speltid för att kunna bli den spelaren han har potential för att bli. Jag kommer sätta in han igen lite tid. Han är bra. Jag kan lita på honom trots att han inte har exakt samma attributer som Adam Barry. Så har han faktiskt gjort det jävligt bra när han har kommit in. Så jag litar på honom fullkomligt. Hoppas inte han gör någon miss nu bara. Nu kommer Brage. Arush. Det ser ut som en straffsituation kanske. Nej, Arvidsson prövar på ett volleyskott. Men inspark för oss. Återigen en höjdpunkt i IK Brage. Helenius och där är Burstov, a.k.a. Ryan Brewster. Igång. Men nu kommer Pontus Olsson. Hittar inte Kanel. Det är det Gachman är helt super inne i straffområdet. Man såg nästan ut på offside. Eller? Han är på rätt sida. Och det är det Gachman fick göra sitt mål. Och vi har 2-0 i en så otroligt viktig match. Det känns gött att få sätta oss en prägel i allsvenskan också. Nu är vi kanske inte... En ryggt stark prägel mot IK Brage. Och det här är en bollen också. Vi åter håller nollan efter 75 spelare minuter. En frispark som inte alls är dåligt slag. Dagen. Här kommer vi. Abbo. Det är Didik Ahmad som gör sitt andra för matchen. Och där punkterar han väl ändå verkliga matchen känns det som. Ett jävla monsterinhopp av Didik Ahmad.
Det får jag ge han verkligen. Vi har gjort en kanonmatch. Vi började ganska dåligt men har tagit oss i kragen och faktiskt ändrat på matchbilden helt och hållet. Det är bara vi nu. De har inte haft ett läge på ett tag, Brage. I detta årets jinx och de kommer göra 3-1 nu i slutet. Kan vi inte låta Pandro hålla nollan och det hade varit gött. Friberg, Elarouche, Mukkelenge. Där måste vi ändå nicka undan. Pontus Olsson nickar runt till Helenius dock. Här kommer den in igen. Den går i stolpen. Stolpen räddar Pandor från att hålla nollan förhoppningsvis den här matchen. Och där blåser domaren av en 3-0 mot IK Brage. Alltså det är så skönt. Det är så skönt. Kan vi hålla i den här fina formen nu? Efter Svenska Cupen seger och en vinst nu. Vi ligger fortfarande på en 11:e plats i tabellen. Men jag kommer spela några matcher här nu off cam och så kommer jag återkomma efter varje match med en liten kommentar och resultatet. Och så ses vi i en hemmamatch mot Malmö tycker jag. Här har vi förnyat med Milovanovic mot Olese och Niklas Bergmark. Det är härligt. Vi har fått bud på Rankin Costello men har han inget intresse av att göra. Nej, så jävla surt. Efter en dominant insats så lyckas vi inte göra mål. Tråkigt, självmål och ett mål. Första halvlek kan vara, ja. Det är surt. Vi blev besegrade av Värnamo med 2-0 hörni, trots att vi var bättre. Ja, that's life. Shit happens. Efter ett relativt sent kvitteringsmål lyckas vi lösa ett kryss hemma mot Djurgården. Ja, det får jag ändå ta. Det var en relativt jämn match och de gjorde mål. Det är första som hände och sen så gjorde vi 1-1 i 82. Så ja, jag är nöjd med att vi återhämtade oss där faktiskt. Så det var ändå skönt att få hävda oss lite grann mot 08-orna där. Så där hörni, jag vet faktiskt inte vad jag tänkte när jag sa att vi skulle spela mot Kalmar FF. Utan det är klart som inåt bara helskotta att vi ska spela Göteborgsderbyt mot IFK Göteborg och OnCam istället. Det blir roligare förhoppningsvis. Elvan ska vi se. Jag har spelat så här just nu med Poli mål istället för Pando. För han har varit på mån eller landslagsuppdrag hur länge som helst. Så detta är elvan. Bergmark och Motoles, Zetterström och Wennergren. Backlinjen känner ni igen. Island, Vrele, Adam Berry och Nuevo. Vrele spelar för att Jiri är skadad i några dagar till. Och Nuevo spelar för att han är bättre än Emil Lovanovic. Och Kanaba och Zach Greenwood spelar på anfallet. De har inte spelat superbra. Det är egentligen typ Didi Gashmar som har gjort det bättre. Så jag har en sån supersub. Visar sig nu att Zach Greenwood inte gör någonting bra så kommer jag att fortsätta spela med Didi Gashmar. Jag kommer ge chansen om det inte går våran väg idag. Men matchen är igångsparkad på Gamla Ullevi. Kom igen nu Västra Frölunda. Vi ligger 4 poäng före Blåvitt. Adam Berry med målen just nu. Kanabo, Nuevo, Motolese, Zetterström. Kan vi hitta på någonting direkt här? Sätta IFK Göteborg på hälarna direkt. Hade varit så skönt. Och nu kommer vi. Zach Greenwood. Och jävlar vad han sätter orden i munnen, alltså i halsen på mig. Jag säger att han inte har varit så bra och så kommer han och gör det där avslutet. Ja, makalöst. Ja, där fick vi svar på 12 direkt. Zach Greenwood, han ska spela. Zach Greenwood ska spela hörni. Ja, otroligt. Otroligt. Och efter 35 minuter kommer andra höjdpunkten för matchen. Det är just nu Blåvitt med bollen. Aron Kallén hittar in till någon, men Poli den måste han ha och det har han. Plock potatis för Poli. Står det kommentatorerna säger. Men här är höjdpunkten inte över utan det är Jamie Roche. Kallén, kan vi göra något? Kan vi bryta den kanske? Richard Dunn. Det var han vi kollade på för några säsonger sedan som har spelat i Championship. Oh, vilken, han släpper den. Han släpper Silverholt där. Vem var det som släppte honom? Och det mot Olesa eller Bergmark så släppte han lite där. Men vi klarar oss ändå hörni. Vi klarar oss ändå. Och vi går in i halvtid med med 3 poäng. Så jag tycker vi ska bara hålla huvudet högt här nu. Inte släppa in Blåvitt i matchen. Spela den här fina fotbollen. Jag vet att vi kan. Vi ligger på en 11:e plats i Allsvenskan just nu. Nu kommer IFK Göteborg med en hörna dock. Som går rätt igenom allt och det är straffspark. Det var det sista vi behövde. Lorenzo Poli. Ska han rädda den? Det kommer han ju aldrig göra va? Nej, Jamie Roche, han gör det.
Han gör det. Den går inte. Det där är surt. Det där är surt, hörni. That's life. När vi drar på oss en sån straff, den går rätt igen mellan straffrådet och så drar vi ner någon. Nu kommer Blåvitt igen här. Ska han göra 2-1 direkt. Vända på matchen snabbt som satan. Kalén. Och här missar vi totalt. Durmas, Silverholt. Han offrar sig, Niklas Bergmark där. Hörna igen. Ska vi orsaka en till straff mot Ro? Gala. Men den plockar Lorenzo Poli ner. Ken Abo har inte varit bra i matchen. Jag kommer sätta in Joshua Dufus istället för honom. Sen så tänker jag göra något mer. Nacho ska få in och spela som en offensiv spelfördelare, tror jag. Oj, nu går det. Går det snabbt här. Han ska spela som en offensiv spelfördelare och anfall, för jag vill att vi har tagit ledningen i den här matchen och jag vill att vi ska göra det igen. Det kommer gå lite offensivt. Jag vet inte om det är bara vaska en poäng. Kanske. Men ja, lynch me if I'm wrong. Jag hoppas vi ska kunna hitta på något ändå. Carl Wennergrund. Med reservation för att jag tappar namnet helt och hållet. Heter han Carl? Där, Kalle Wennergrund. Det heter han. Bra, Noel. Nils Hettenström, kom igen nu då. Vi blir av med den till Elias Durmas. Kalén. Dan, Jamie Roche. Titta på någonting snälla. Kan vi inte bryta bollen? Nej, nu kommer Silverholt. Vi tappar den totalt. Lorenzo Poli är ute. Vi måste ändra någonting här. Vi ska bygga spel bakifrån, höja tempot lite grann. Och så ska vi vara mer disciplinerade. Vi kan inte släppa dem så. Lundblad. Offside. Åh, herregud. Det var bra att domaren också såg det. Vi har inte VAR i allsvenskan, så det var bra att domaren såg det. Jag såg nu då. Nämen. Jag trodde Zach Greenwood skulle vara före på den. Zachariasen. Tänker bara snabbt sätta på lite anvisningar för våra spelare. Fråga William Lundin, se vad han tycker. Och jag tänker hålla med han. Island, nu då måste vi kunna kontra. Ta ner den där och nu är vi att ta rött. Så gör vi. Han. Nu kommer Blåvitt direkt här. Ja, nu får vi nästan gå och hålla på. Nu får vi nästan hålla det på ett kryssat här, va? Vi har inte haft ett skott i andra halvlek. Helt otroligt. Zach Greenwood är skadad. Det var ju också vad vi behövde. Vad är det som sker? Rött kort och skada i samma match. Erik Ahmad, kan han komma in och frälsa oss och göra det omöjliga? Det kan han inte. Och efter 97 minuter och 15 sekunder så håller vi ändå ett oavgjort resultat. Med facit i hand är jag nöjd. Med rött kort. Ja, hur länge är han borta då? Det var inte länge. Det var tur det. Men då får vi spela Milovanovic istället. Nu ska vi se, vad hade vi här nu? Vi har Kalmar, Malmö, Norrköping, Helsingborg, Örebro. Och sen så ses vi mot Hammarby. Så går vi igenom lite resultat. Allt eftersom där hörni. Ja, det är Kalmar FF som är det bättre laget. Trots. Vi hade mer höjdpunkter, vi hade mer XG, men totalt sett tycker jag Kalmar FF var det vassare laget idag. Ja, vad ska man säga? Nu, det känns som att vi sitter fast. Vi sitter fast i mitten av tabellen. Eller ja, lite under mitten. Jag vet inte hur vi ska göra. Fyra säsonger har vi spelat. Detta är fjärde säsongen och vi har alltid varit på samma ställe ungefär. Så ja, jag får hitta på någonting här nu. Det är så nära. En så jäkla jämn match. Vi gör 1-0 i 37. Sen så gör de 1-1 och 1-2 i sista sparken i första halvlek. Ja, det var en okej insats ändå mot tabelletten. Men vi fick se oss besegrade. Tyvärr. Vi blev överkörda utan Norrköping. Vi får in ett sent mål som förmildrar siffrorna lite grann. Men de gjorde tre mål på fyra minuter. Två i första halvlek och ett i andra halvlek. Så jag vet inte vad jag ska göra. Jag vet aldrig hur vi kommer kunna klara oss i Europa. Det är fan helt otroligt. Men vi kämpar vidare, hörni. Vi kämpar vidare. Jag har en liten rolig nyhet här nu faktiskt. Ni som var observanta i vårt första avsnitt på säsongen såg att vi hade gjort klart på en free transfer med Jaden Sekete.
som är en högerback som vi har värvat in ifrån Sunderland på en free transfer som sagt. Han har inte spelat super mycket i Championship, men han har ändå varit delaktig under de säsongerna vi har spelat den här serien. Så det ska bli kul att äntligen få in en ny ytterback. Det känns verkligen som att vi har behövt det. Vi har kört en gaffeltruck över Helsingborg. Och det känns så jäkla skönt. Makalös insats av hela laget. Fin debut också av Jaden Sekete. Zach Greenwood med två baljer. Knäbo med sitt 50:e mål för i västra förartröjan. Och Nuevo med sitt första. Från straffpunkten och 4-0. Vilken jäkla seger. Nu bara rullar vi på här. Nu går tåget. Hörrni. Kan vi inte bara vända på den dåliga trenden? Vi är på 11:e plats. Vi lär väl hamna här någonstans. Men hoppas på en fin trend nu. Ska vi se. Nu har det blivit lite mörkare, hörrni. Det är för att jag har lagat lite middag och käkat tillsammans med min sambo. Men vi har registrerat truppen inför Europa League kvalomgången och jag har missat helt kraven för den. Man behöver ha 4 spelare som är hemmafostrade i klubben, alltså som har spelat 3 år i klubben mellan 15 och 21 års ålder. Därför kommer Fabian Andersson vara med i truppen. Vilka hade vi mer? De är här bak. Adam Bjerkhede, Noah Manneström och Karl Österberg. Detta betyder att Costello, Nacho, Nivsimesh är väl de 3 bästa spelarna som tyvärr inte kommer kunna vara med i elvan. Eller i truppen till Europa League. Vilket det gör lite ont, men Nacho kommer lämna. Nivsimesh är fortfarande ungdomsspelare så jag tror han kommer vara okej med det. Och Rankin Costello har ju blivit ersatt utav Jaden Sekete nu. Så att och han har nog gjort sitt, känns det som. Han undersöker alternativ dessutom han med. Så att jag har ändå skäl till att inte ta med dem till truppen. Hur synd och hur trökigt det än är. Sen, ja. Hansson, Bjerkhede, Österberg och Fabian Andersson kommer inte göra en minut på plan. Men ja, de måste sitta med. Tyvärr. Men nu ska vi hoppa rätt in i Allsvenskan igen, hörni. Och så ses vi i sista matchen mot Hammarby. Och vi blir beserade utav Örebro. Alltså jag blir så trött. Jag blir så trött. Ni som har följt med serien under de här säsongerna varit i Allsvenskan vet hur svårt vi har mot den här jäken. Han gör mål varje match. Han är helt otrolig. 2-1 blir vi beserade med. En match som inte var bättre mot motståndarlaget och får se oss beserade. Shit happens. Jag kan inte hålla på att säga så hela tiden nu, för vi förlorar fan hela tiden. Det är ruggigt tråkigt, men vi är fortfarande på en 11:e plats i Allsvenskan. Vi kommer ju åka ut i Europa direkt, det vet vi. Men hoppas vi kan få lite pengar därifrån i alla fall. Och eventuellt kunna hitta på någonting. Men nu har vi, hur många matcher har vi kvar idag? Ja, men det är Hammarby nu, så det är sista matchen. Vi ska kolla hur det går för oss. Ja, 19:e matchen precis. Och ja, Göteborg kan ju gå om oss om de vinner. Vilka har de kan vi kul att se. De har IFK Värnamo i morgon speltid. Men vi ses mot Hammarby, hörni. Och vi har blivit lottade i Europa League mot Rangers eller Vaduz. Så ja, det kommer i nästa video för övrigt. I nästa video kommer vi spela våra båda kvalmatcher och sista matchen för säsongen i Allsvenskan. Och där hörni, vi har lånat tillbaka Emil Bogsven. Det är skönt att få in en stabil pjäs på mittbackspositionen som kommer att spela resten. Så det ska bli skönt att ha han i truppen. Jag hoppas han ska kunna ta upp oss några placeringar i Allsvenskan inför slutet. Så det är gött att få tillbaka han. Vi vet vad han kan göra. Så det ser gött. Det är skönt att få tillbaka han på lån i alla fall. Och där har ni. Det är match mot Hammarby. Bogsven är tillbaka och han har kvar sitt fina spel med Motolese. Det känns skönt att de inte har tappat kontakten, att de håller fortfarande kontakt via sociala medier där så att de har den fina kemin tillsammans. Annars är det Wennergren, Sekete,
Adam Berry, Nuevo, Djeré, Island, Greenwood och Canavo. Vi har inte förlorat mot Hammarby den här säsongen. Vi har kryssat och vunnit i en svenska cupfinal. Så att jag hoppas att vi har vad som krävs för att kunna få ett resultat med oss då, i alla fall. Kryss eller vinst. Kom igen nu, matchen är igångsparkad. På Rudolfs IP, det är vi med en höjdpunkt förhoppningsvis. Motoese, Djeré, Adam Berry. Jag vet inte på någonting direkt här. Det hade varit magiskt. Det hade varit så magiskt. Kom igen nu då. Jag ber om ursäkt att det är mörkt. Men that's life nu. Djeré. Adam Berry. Åh, det är så fint. Alltså han hittade det så fint där. Dra igen här lite grann. Ja, det är vi med första höjdpunkten hörni. Det är vi med första höjdpunkten. Vinner vi denna så går vi om blåvitt. Beroende på hur de spelar visserligen. Men förhoppningsvis. Det är inte supermycket just nu. Jag tar det, då kan vi kryssa. Nu kommer Hammarby med ett inlägg. Ivan Pandor. Ivan. Hitta på så roliga namn. Vad heter han? Yannick Pandor. Ivan. Ivan Martos heter han jag tänkte på. Adam Berry. Sekete. Motolese. Nu är vi och kommer jag nu hitta på någonting. Island. Han försöker inte springa där. Kan vi vinna den där va? Sätta stopp direkt för Hammarby. Shakur, han var offside 50 gånger tror jag det var i allsvenskan. Sen som brända straffen så gjorde att vi vann svenska cupfinalen. Men det är mycket Hammarby nu. Här bryts vi den rakt. Bogsven. Djeré. Alltså, skönt att ta tillbaka Bogsven. Greenwood. Greenwood. Åh, det är så skönt. Det är så skönt. Det finns en möjlighet till ett, en värvning utav Bogsven. 28 mil setas vill Bordeaux ha. Så går vi till Europa slutspel så kanske vi har råd med han. Men det händer inte. Det vet vi allihopa. Men nej, det var bara så joke. 1-0 har vi alltid mot Hammarby i alla fall. Kan vi pruta ner en övergång lite så kanske vi kan få Bogsven. Alternativt låna innan en säsong till tills vi har lite större kapital. Men nu vill jag fokusera på matchen när vi leder faktiskt med 1-0 mot Hammarby. Jag kommer Hammarby precis göra ett byte, då vill jag vänta tills efter höjdpunkten. Där går den över. Ska vi se Niklas Bergmark är trött, Milovanovic kan komma in istället för Nuevo. Jag är rädd att Nuevo kommer ta trött. Det har han gjort tidigare. Det där räcker för nu. Jag tänker inte byta ut Adam Berry. Det känns som att han är ganska delaktig på kanterna trots att han bara spelar på 6,5 i betyg. Så har han haft mycket boll och jag tar ut Motolese eller han är trött som bara den. Jag tänker byta ut Motolese här nere till Niklas Bergmark som fortfarande är lite skadad. Man är piggare än Motolese och sen tänker jag faktiskt ta in Pontus Olsson istället för Adam Berry just nu. Det är en höjdpunkt direkt. Kom igen nu då. Den bryter vi faktiskt. Tiketer kan vi kontra. Vi har ganska mycket man här uppe nu. Vi har ganska mycket man. Och den där. Det där. Den är ful. Abdirahman Ahmed blir utvisad. Tack gode gud. Nu jäklar, nu blir det ful spelare. Nu blir det ful spelare hörni. Tänker dra ner båda. Defensiv spelfördelare på försvar kan han få vara. Och sen så tänker jag ta in Oliver Vrele istället för Ken Abbo. Sätta ner han där. Som en central mittfältare på understöd. Och så drar vi in Zach Greenwood i mitten. En 4-5-1 defensiv jäkel. Ska se om vi kan lyckas hålla detta nu. Det hade varit gött. Wennergren, Greenwood. Blir av med bollen i ett ruggigt dåligt läge. Det hade varit kul om vi kunde hitta på någonting där istället. Och sätta spiken i kistan här nu för att Hammarby fortfarande farliga med en man mindre. Pontus Olsson lyckas inte på riktigt med Sekete. Återrör bollen. Bergmark. Med det jobbiga krysset där. Men jag kände att han får spela ändå. Han är inte så skadad. Han håller en känning bara. Wennergren. Djeré. Vrele. Pröva på långt. Vrele pröva på långt. Det gillar jag att se. Då vet man att han är på gott humör när han prövar på långt. Vi går sakta men säkert mot en vinst här nu. 87 minuten. 88, 89, 90. 90 plus 4 har vi här nu. Hoppas inte på någon mer höjdpunkt. Jag hoppas att vi går ut i dur här. Och det gör vi. Vi vinner mot Hammarby.
Vi är obesegrade mot Hammarby den här säsongen och det kommer vi fortsätta att vara i och med att vi har spelat färdigt mot Hammarby för den här säsongen. Vad har vi här nu då? Jo, i nästa video så kommer jag inte... Jag kommer inte spela Landskrona off-cam, jag kommer spela den i videon. Bara att ni inte får se den så kommer jag bara, som idag, nämna en kommentar. Sen har vi Vaduz eller Rangers. Sen en svenska cupmatch mot Malmö. Inte Malmö FF utan IFK Malmö. Som vi bara kommer beta av. Sen ska vi spela mot Vaduz Rangers igen. För att sedan spela ett gäng matcher off-cam. Där jag kommer, som idag, gå igenom resultaten. Och så ses vi i sista matchen för säsongen mot Kalmar FF. Så det är upplägget inför nästa video. Och det var egentligen allting för idag. Jag hoppas du har tyckt om videon. Visa det genom att lämna en like så blir jag superglad. Ja, fan, vi har Europaspel nästa. Så prenumerera, sätt på den jävla ringklockan så inte ni missar nästa video. Där vi ska ta oss an Europaspel. Efter 10 sekunder. 10 sekunder. Efter 10 säsonger så lyckas vi ta en Europaplats. Vi är en överprestation, men det spelar ingen roll, och jag har lagt ett bud på Inaki här, men det tar vi i nästa video också. Så stort tack för att just du har kollat på videon. Lämna en like, kommentera vad du har käkat till middag idag. Så hörs vi, ha det gott så länge. Gärna.